kommer få fylla 11 år. 11 år? Ja, jag vet mycket det. Jag kommer då jag fyllde 11 år faktiskt. Vad var det jag fick? Vad var så bra nu? Jag kommer inte ihåg. Just det! Det var en leksak av pinnar och kottar. Det är så fiffigt att jag kommer på att man kan lägga in dem där. Sådär ja. Vad är det på det för en dag? Så? Ja. Men. Luckan. Men. Nu du. Nu. Är det luckan? De har rensat här. Ljus. Ett ljus. Kolla, du kan rita om. Men här är någonting. Men det här är inget ljus. Vad är det? Det. Åh, en ljusstake. Här har vi ett ljus. Det är vackert. Tänder. Oj. Nu fick vi lite trevlig stämning. Men det kan ju inte ligga där. Så det är inte skit. Sådär. Skit. Bra. Stjärnan. Kan du hämta det? Är det en orange flaska? Vänta. Ja, det är det. Nu får vi kolla. Kan jag lukta på den? Det är vätskan! Det är vätskan! Kom till dig för att få det. Du är bäst markägare. En kram så har jag. En kram. Nu är vi glada. Äntligen! Nu kan alla barn få julklappar i år. Ja! Och jag kan gå och köpa tidningen och se hur man är fast. Ja! Ha det grymt! Ja, nu går vi. Det börjar regna lite. Vi skiter i kommentar. Äntligen! Vi måste nog upp och prova den, se om... Ja, jag tror det är den. Vi måste upp två våningar.